Nu ska vi hitta en klänning. Mm. Och en valkyrie. Mm. Ska vi se här. Så. Nej, det är lite... Och det var blod. Oj, ja, blod är kanske inte fel. Det är ett vikingahorn. Mm. Alltså en vikingahjälm. Ett spjut, mm. En vikingahjälm. En brynja. Ja, något sånt. Ja, något lite amazonaktigt. Mm. Och så de här metalltuttarna då. Ja, Madonna metall. I dina kläder. Ja, det. Nu är det bara brynjan och tuttarna som saknas. Ja. Så är vi nästan där. Jag tror det. Ja, det är...